Och nej, rakt i ögat. Ah. Siktan är bra. Nej, väl på 6 kilo kanske. 5-6. Fint huvud. Rakt i ögat. Han är blind på ena ögat nu, måste jag säga. Jävla skit. Båda krokarna är in i ögat. Kolla. Ah, så fan. Han är totalt blind på ena ögat. Han har ett öga kvar. Det finns, ju faktiskt något kvar. Ah, det är inte skönt. Jävla skit. Ja, men dra kniven och skar bort det. Vad gör du med kniven?